Det är dags att en gång för alla stoppa Doktor Zoo! Men först så måste vi bestämma hur vi ska bestraffa Ara efter att Ara dödade vår gris. Kommer Ara leva? Kommer Ara dö? Vi får se. Och just det, Joel är också jättearg på Ara på grund av att han är det. Så att vem vinner mellan dem två? Let's get this party started. Vart är du nu? Vad gör du här? Är det här ditt hus? Jag har inte gjort så mycket på det, nej. Men det är här du inne du ska bo? Ja. Nej men okej, vad bra. Men bra, då har vi etablerat det där ditt hus. Vad håller du på med? Ara. Viktor. Det här är för grisen. Oh. Nej, Viktor! Nej! Vad gör du? Det här är grisen! Viktor vill göra ovän med Ara igen! Nej, nej. Du dör av grisen! Men Viktor, jag får nästan lite ont i magen. För vad? Han dödade vår gris ju! Du hade ju sönder hela hans hem, allt han har. Ja, och han hade sönder en gris. Har du, han gråter nu, Viktor? Gör det! Nej! Gör det! Nej! Gör det! Viktor, hur går det för dig? Dog han? Ja, jag dog. Vad? Du brände ner mitt... Du brände ner hans hus och dödade honom. Så alltså, vad är det med er? Jag tror att ni skulle vara på min sida här. En rättegång på gång här. Förra gången så hittade vi jätter. Men vi hittade även någonting annat. Vi hittade massa snö. Jajamän. Vi hittade massa snökuber och snöbollar. Och vad vill man göra med snö, Emil? Vad är det roligaste man kan göra med snö? Det är att smälta det till vatten och sen frysa ner det till snö igen och sen pissa på det. Nej, vi ska bygga en snögubbe. Ja, det är det roligaste man kan göra med snö. Det är liksom står i lagboken. Det är det, det är det roligaste. Jag tror att vi har allt som krävs förutom en sak. Pumpa huvud. Slår mig. Ara, jaga mig! Ta bort honom! Håller ni på med grabbar? Jag hotar dig bara i lugn och ro. Ara, du får fan inte döda mig. Jag är en del av I just want to be cool core original gänget och du får inte döda mig. Joel är ett äckel. Han slår mig, springer iväg och sen när jag jagar honom börjar han skrika på er. Hallå! Jag vet vart ska det vi finns gå? Du vet vart det finns. Jag har gått runt och letat där mellan streamsen så att det inte ska gå runt i onödan. Så följ mig nu så kommer jag leda er till ett par. Okej, vart samlas vi? Vi är med min pappa. Spring inte därifrån, Ara. Jag är med er. Ara, spring inte därifrån. Nu slår han mig igen. Alltså Joel, jag tänker vara en bra. Vad gör du, Ara? Jag har okej, inte Viktor, slagit någon. Vart ska vi gå åt? Hitåt. Följ efter mig. Ja, vet du vad? Katten ska med en gång. Ja, Big Chungus. Ja, har inte varit med oss hur länge som helst. Han har liksom suttit här hela tiden. This is Big Chungus stream. Ska vi sova först eller ska vi dra? Ja, vi måste sova. Det är Phantoms är aktiva. Ara, har du en säng här förresten? Ja, den blåa är min. Hur gör man en säng? Alltså jag behöver... Har du ingen säng? Åh, katten ligger på min mage. Nej, jag har ingen säng. Jag tog ju. Katten ligger på min mage. Oh my god! Och jäklar, Big Chungus gillar mig. Jäklar. Det är det gulligaste sättet, visste inte hur du gjorde det. Jag har aldrig varit så glad i hela mitt liv. Vad får jag med att döda Big Chungus? Nej, okej. Okay. Nej, Ara! Nej, jag älskar, Big Chungus. Det är väldigt mycket folk som har gjort väldigt stora efforts för att han ska heta det han heter. Ja. Titta på mig. Ja. Vad gör du? Vad var det där? Nej, vad försöker du göra, Joel? Vad gör du, Joel, du försökte döda mig och failade. Va? Jag försökte inte göra någonting. Joel, you just got caught in 4K. Backa från mig! Det är ingen övervakningskamera, det är 4K, IMAX. Backa från mig, nej backar. Vi tog det för bar och gärning. Fan vad glad att bar, du är, Joel. Dolby Atmos. Vad håller du på? Bar. Om ni dödar varandra nu så kommer det här bara ta ännu längre tid. Ja, håller med, Ara. Varför attackerade du honom? Därför han dryga i sig. Där kom Victor, nu kan vi äntligen be oss. Big Chungus kommer inte med. Den, va? Nej, jag vill bara ligga på den sängen. Okej, dryg. Ja. Nej. Vem var det ingen som puttade dör mig? Ingen dör. Jag har inte puttat någon. Kom hit. Nej, Joel. Ingen tjafs nu mellan er. Håll med Ara, sluta tjafsa nu. Nej, du är med Joel. Det här gäller inte bara Ara. Det gäller alla Ara. Toxic. De skriver i chatten just nu att det är toxic environment här. Ja. Jag vill att alla ska vara tysta och spela Minecraft. Ja, kan vi inte vara trevligt? Jag vill att jag håller med, vi ska vara tysta. Jag vill att det ska vara så här. Okej. Okay. Men tyst, Viktor! Okej. Vad gör du? Vänta, Viktor! Vad gör du, Viktor? Okej, vänta. Vi testar en gång till. Big Chungus är med! Big Chungus är med! Okej. Han gillar när det är tyst. Men Viktor, om du skriker nu, då kommer jag få skitont i öronen. Åh, gott, gott, gott. Nu fortsätta. Här är aj! Nu körde vi öronen på alla våra tittare. Här är de! Och här är de! Bra, nu har vi pumpor. Ska vi testa att bygga en snöman här? Ska vi bygga den här vid basen, annars kommer det vara så sjukt jobbigt att få tillbaka den. Vi lyckades med någonting. Alltså, jag tror att vi behöver hitta fler. Alltså, för men va? Jag åt upp mina pumpor. Nej, nej det gjorde du inte. Man kan inte äta pumporna så han har inte gjort, han ljuger. Joel ljuger.
Ara. Vad? Han slår mig. Okej, ska vi ha en rättegång när vi kommer tillbaka sen? Vem ska ha rättegång? De är det Ara mot alla andra? De skriver Arsa, bokstavligen Ara versus the elektriska stolen. Till vem? Vi vill se han brinna. Vem vill de se så brinna? Så skriver de. Alla skriver nu elektriska stolen. Vi vill se han brinna. Frågan är bara vem han är. Ja. Men ska vi bygga snömannen nu eller? Ara, kolla på mig. Det där är bevis. Katin 4K, Joel. Ja. Om du vill, Ara, så kan du kalla in mig som vittne. Får jag det? Du kan få kalla in mig som vittne. Ara. Får jag det? Ara. Vi kan pakta, Ara. Va? Joel, en viktig sak. Ja. När man spanar snowman, ja, deras grej är det blocket de står på, yep, blir ett snöblock. Alltså det blir så ett lager snö över det. Okay. Och de går runt, roamar fritt. Ja, de sprider snö. Det är så, lite som morran. Ja, så okay, om man lämnar dem här och låter dem vara, då kan allt det här bli täckt i snö. Men det är väl nice. Det kan vara Mumindalen nice. Ja, Mumindalen på riktigt. Det är vinter i Mumindalen nu. Ja. Okej, okay, då lägger jag ut här då. Okay. Är det bara så här? Och sen en pumpa högst upp. Jo, vänta på. Jag här. Det är första gången någonsin här. Ska vi frammana en så kallad snöman. Witness this. Jag tycker vi ändå kallar morran ändå. För morran. Det. Morran känns witness bra. Witness this. Okej, morran. Oh my god! Det är här. Men vänta, stopp. Han går. Vad är det här? Ara. Nej, varför händer inget? Jag får mig att det ska ara, ske. Ara. Oj. Vad har han gjort för fel? Jag vill vara med. Nu har han satt sig själv i skiten. Jag tror att Ara precis blev Katin 4K. Ara sa att snögubben skulle sprida snö under sig. Att där snögubben gick skulle det bli snö. Att det skulle sprida snö över hela Mumindalen. Just nu har det hänt någonting som inte kommer att vara bra för dig i rättegången. Du har bevisat att du är en liten lögnare. Exakt, Ara. Du ska kunna... Klipp den igen. Oj! Jag älskar det. Jag är kär. Titta på honom. Här har vi min advokat. Kom här nu. Jag har gjort en anordning här borta. Dags för rättegången. Dags för rättegången nu. Oh my god. Joel och Ara har hamnat i en liten dispyt. Vi har sett Joel attackera Ara, men vi har också fått bevis på att Ara är en liten lögnaktig lögnare. Det kan gå hur som helst i rättegången. Och jag vill bara visa så här, den som förlorar rättegången ska ställa sig här emellan, här. Mm. Ja. Och sen kommer jag stå här. Jag är då böden i det här. Böden Viktor. Och jävlar vad brutalt. Elektriska stolen är verklig. Vem är juryn? Ara, du får berätta om ditt case, din sida av det hela. Mm. Och jag får berätta om min sida av det hela. Yep. Och sen får chatten avgöra vem av oss som ska bli mosad. Så ställ er nu framför mig, för nu ska den här rättegången börja. Framför mig så har jag vad som just nu kallas för två brottslingar. Men två brottslingar ska bli en brottsling. Ni ska nu få möjligheten att lägga fram bevis och era åsikter om varför just ni är den som ska anses vara skyldig. Men efter det så kommer en av er få hamna i den elektriska mostolen. Joel, du får börja lägga fram varför du är oskyldig. Nej, men alltså, jag går omkring och har the time of my life. Och Ara börjar snacka om att vi ska döda katten. Katten Big Chungus, som våra Discord-medlemmar, Emil, har hjälpt till att namnge. Och Ara vill liksom ha ihjäl den. Då tyckte jag att han förtjänar sig en liten kyss. Sätta honom lite på plats, liksom. Sen så tyckte jag också att det var väldigt, väldigt roligt. Så jag gjorde det flera gånger. En liten kyss bara. Ja, välvalda ord, Joel. Tack för mig! Tack så mycket, Joel. Men nu är det dags för den andra åtalade i detta mycket komplicerade, men också med uppmärksammade fall i media. Det är en zombie! Det är en zombie där borta! Döda den! Jag dödar den! Inga zombies i min rättssal! Ara. Herr domare. Det är jag det. Jag har blivit slagen och mobbad av Joel. Joel, låt Ara få kolla, inte ens nu. Jag och Big Chungus, vi har kärlek med varandra. Han brukar ligga och sova på min mage när jag sover. Vi har lite skämtstämning då och då. Och då skämtar jag... Jag råkade. Det här är sånt där som sker mig hela tiden. Joel slår mig på ryggen och daskar mig med sina svärd. Och därför vill jag bara säga att jag inte är skyldig. Jag är offret i det här. Jag vill kalla fram vittnet Emil till podiet. Vittnet är ju domare. Det måste vara opartiskt. Jag hoppar upp som domare ett tag nu. Nu är jag domare. Det stämmer faktiskt.
Jag var där. Och jag såg det med mina egna ögon. Joel, han kröp upp. Han ljuger, domaren! Han kröp upp så här. Det här är en reactment. Han kröp upp bakom honom så här. Han tog fram stek. Han bytte till svärd. Och sen... Jag kunde knappt tro mina små ögon. Det var han. Men sen så hände något annat. Vad hände sen? Ara vred lögner. Så jag vet nu inte längre vad jag ska tro. Var det jag såg sant? Eller var det ännu en av Aras ökända lögner? Endast juryn kan bedöma. Ni verkligen förstår allvaret i denna rättegång. Så kommer den skyldige hamna i den elektriska mosstolen. Och Victor, kan du demonstrera vad som kommer hända när man står där? Demonstrera om 3, 2, 1. Boom. Jag, reportern Emil Beer, står just nu. Joel försöker döda. Joel försökte döda dig. Alla såg. Caught in 4K. Emil, jag gjorde en reporter sändas det här för att mediebevaka Emil, nej. Det var katten som stod i vägen för knappen. Ja, den stod på knappen så Joel inte kunde klicka. Det är dags för mig att gå in och kolla hur det står. Vi har just nu fått 1400. 1432. Vem är skyldig enligt dem? Den skyldige är Joel! Va? Det är Joel som är skyldig. Men jag hade jättebra anledningar. Med 82% röster. Ni backar, ni får fånga mig först. Jag är ledsen, Joel. Nej. Det finns ingenstans du kan gå förutom stolen. Nej. Aj, vad gör du? Jag är ledsen, Joel. Jag måste följa rättsväsendet. Joel, vad gör du? Ställ dig på din plats, Joel. Det är dags för dig att få vad du förtjänar. Big Chango ska vara med mig. Joel, du kan få din sista måltid också, Joel. Där har du den. Vad mörkt. Alltså, jag hatar er alla. Man sitter fast i kedjor. Det är dags. Jordens avskum står framför oss. Fan. Okej, Joel. Säg farväl. Ha en sista ord. Två, det är den sista ord, Joel. I am Minecraft. Böden, vad fan? Vänta, vi trodde att han var vår fiende. Vi trodde att han var någon som skulle dö. Joel är inte en vanlig människa. Nej. Han är en gud. Gud, Joel. Död honom. Jajamän. Han väljer mig, han slår på mig. Joel. Ja. Då kommer du få bestämma vad som ska hända med Ara. Nej, men vi testar maskinen på honom istället. Men du vet att här kan vi bevisa att han också är en gud. Ara, hur känns det? Ja, jag tänker att det borde vara samma förutsättningar för mig som för Joel. Men det är en oväntad vändning som tog. Ja. Men Joel, om det visar sig att Ara överlever här. Ja. Då är han ju också en gud. Nej, men han kommer inte att klara det. Är han en gud så kommer det bli gudarnas kamp. Ja, så men låt oss testa. Ja, böden, the floor is yours. Okej, Ara, sista måltiden. Sista måltiden. Varsågod. Väldigt god. Så här, jag vill bara säga, jag är oskyldig. Jag sa att jag var oskyldig. Oh my god, det här kan bara betyda en sak. Det är gudarnas kamp. Okay. Låt oss bygga en liten arena och ha gudarnas kamp. Ja, men då så, då är det dags. Ara, god match. Ja, det är bra. Det är så no rule, prison rules. Okay. Klara, färdiga, slåss. Det är mycket intens. Joel har en sköld, vilket Ara inte verkar ha. Men Ara tror jag har ett lite bättre vapen. Den här som man... slå inte mig! Men det är ju en intressant match då. Joel har ju skölden, vilket Ara inte har. Joel har ju i och för sig sina... Nej! Jag är gud! Ara! Så länge det finns en vinnare så finns det alltid en förlorare. Joel, du blev en gud. Ja, men fan också! Vad var det som gick fel? Ja, men jag sa ju att jag var en gud! Men och nu så kan jag inte leva upp till det! Jag sa ju det där, då alla de där sakerna liksom! Jag måste gräva ner min grov! Ja, alla tyckte jag var fett cool! Men nu kan jag lika gärna gräva ner mig. Joel, kom fram! Jag vill fan inte vara med! Jo! Vet du vad som hade varit fett coolt, Joel? Ja, vad? Ifall du ställde dig i den elektriska mosstolen. Ja! Alltså, hade det varit fett cool. Ja, fett cool. Ja, vi hade gillat elektriskt. Alltså, när ni tyckte att jag var fett cool. Ja, alla tyckte det, Joel. Ska man ner där. Ja. Och jag är fett coolt nu, eller hur? Ja. Visst är jag cool nu? Jajamän. Du är fett coolt, Joel. Ja, har jag är fett några cool. Några sista ord? Jag är cool. Va? Dör han? Han är under det. Men varför dör han inte för? Oh my god. Okej. Okay. Så där, upp sen på den här, Joel. Ja, okej. Okay. Och sen det där. Nu då? Ja. Den ser tre. Nej, vänta, vad säger han? Ja, just det.
Aj! Aj! Nej, nej, nej! Ja, mitt liv, det sugs ur mig! Nej, gör det! Farväl, Joel! Farväl! Aj! Han dog! Den elektriska motstolen har fått smaka på sitt offer. En gång om dagen så behöver han få lite blod. Jag älskar att vi har en elektrisk motstol i mitten av ett zoo. Om man inte betalar inträde. Jaha, du vill gå in gratis? Ja, du tar den här väg. Absolut. Ara, ska vi två börja dra mot Dr. Zoo? Jag är fett taggad alltså. Ja, Joel, jag tycker att vi drar och kollar om vi kan hitta vår snögubbe. Ja, byggde. Emil, vart är snögubben? Han borde ju vara här någonstans. Ja, han har inte dött. Eller någonting sånt det där. Det kan ju att han dog. Han har smält. De dör i värme. Det är för att det är så varmt här. Men kan vi göra ett ställe åt snögubben där han inte dör? Ja, vi måste kunna göra något slags kylskåp. Sätt tak över i skugga. Han kan få flytta in hemma hos Jennifer kanske. Ja. Jennifer har ett hus på våran tomt där snögubben skulle kunna få bo. Här inne bor då Jennifer. Gör denna fantastiska snögubbe till liv. Högklicka. Oh my god! Han är här, han är tillbaka. Jag har aldrig sett en snögubbe med en pumpa huvud. Så jag tänker att han kanske ska vara en vanlig snögubbe. Så! Wee! It is beautiful. Kan han fly här kanske? Nej, jag tror inte det. Han kan ju för sig gå ut här och smälta. Ja, men då har han ju en death wish. Vart är han? Ah, han står här. Nej, han är lite deppig. Ja, men det här är ju for your own good. Is han tittar på det här världen. Is this it? Are you fucking serious? Ah, är det här? Är det här? Ja, det här då. Ska vi bara springa vidare till er eller? Jag börjar jobba åt oss. Vi håller på att bygga någon sån här safe house för det är natt här. Huset är klart. Klart. Vi har vi går och lägger oss, ni går och lägger er så blir dag. Mm. Okej. Okay. Godnatt. Godnatt, godnatt. Så. Okej, nice. Okay, nu kör vi då. Ara! Ja. Kom då! Ja! Shit, chilla. Jävlar, här är det. Oh, Dr. Zoos bas. Den är faktiskt läskig. Oh, yeah.